Play. Jag kör inte på 1.6-launchen nu. Jag kör på en annan launcher. Men det blir nog bra. Som sagt, jag tror att jag kör den lördags eller som onsdagsgodis istället för den som jag sa i vloggen. Så tar jag nog och kör någon på någon sån här server. Kanske ska visa dig min server lite mer nu. För nu är jag ensam igen. Ja. Men som sagt, om ni vill joina så får ni gärna. Så kommer jag i alla fall beskrivningen vara, eller så kommer IP:n vara i beskrivningarna. Om ni vill joina min server som sagt. För på online let's playerna så kommer jag antagligen spela på min server eller på en annan server. Som sagt, som jag sa i visningen så är det här min stad. Man får göra det ända tills det blir väldigt stadar, för då slutas den staden. Och ja, så det här är min vägg här. Och ja, det här, alltså, det här kommer ta flera veckor, max ett halvår. För att bli klar med den andra staden här. Det kommer max ta, inte ett halvår då, men det kommer ta några veckor. För att bli klar med den. För här skulle du alltså åka med en båt ner här. Komma ut där och tydligen på något sätt lyckas åka förbi den här utan att fucka upp det. Som inte kommer gå. För att den som gjorde det här vet inte riktigt hur man gör grejer från det. Så det blir bra. Men ja, för då ska jag typ åka här eller någonting, eller jag vet inte varför man gjort så, för jag bara jobbar och åka då. Bara spammar ut. Så det ser fel ut, ja. Men som sagt, det här är då en sån server och då får du åka här, bla bla bla. Sen kommer det här, som det kommer vara en liten brygga här framme. Så kommer du få gå där, bla bla bla. Så kommer det vara som en steg upp där. Ner i vattnet sen. Så då kan man alltså så här då. Men den kommer sen, den tas ju bort sen när de är ute och åker sen. Så då är det en väg med steg upp här. Kan de gå upp här, bla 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 bla. Så kommer de upp här. Sen när alla är ombord på den här, så sen när de måste stänga här, för då går de bara ner några block där. Då de bara bort den här. För då får inte komma in några här då. Emis hus. Oj. Och här borta är mitt hus. Nice and delicious, det där. Men ja, och du ser här är en jävla mark som ska fyllas igen. Och sen vet ni, så ska det vara mast i mitten. Så på en båt där så är det lite så här att det går ner så där. Det kan liksom gå ner lite grann i vattnet. Ska det vara en mast med vindgrejer på. Nu ska det vara massa grejer här, och det här ska egentligen bara, det här ska egentligen gå ut som en pil ut så typ, så det kommer vara en jävla massa grejer. Sen kommer antagligen komma typ en kolaburk eller sånt någonting här borta, som jag och någon annan, som jag och Jim kanske bygger sånt till slut. Men ja, då är det här typ som en brygga
Mon grand-père. Pour comme pizza. Impossible. The fuck? Walk away the dark, mother. So, what off my repairs, blah blah blah. Som går pärs, håller utkik och där. Men ja, det är då alltså min server där. Och eftersom... Men vi syns snart, jag ska bara gå och fixa med några grejer där. Sen så kommer snart några andra komma att vara med oss i Slendit Abyss. Och kanske vi ska spela lite mer Slendit Abyss eller någonting annat. Så, kom snart. Hejdå. Tillbaka igen. Nu är du tillbaka. Men, som sagt. Jag tänkte bara kolla där. Jag tycker faktiskt att det är väldigt många servrar som har uppdaterats nu. Den är uppdaterats. Den är inte uppdaterats. Den är uppdaterats. Den har också uppdaterats. Så det är väldigt många. Min är dock inte uppdaterad, men eftersom man behöver ha en helt ny sån så... Och kanske kommer ut någon Team Fortress snart också. Det kommer antagligen komma ut sen eller imorgon. Jag tänkte att jag bara gör en sån här kort grej. Jag ska ringa upp Emil sen och sen berätta och fråga om det går att vara som sagt, så kan vi spela tillsammans. Och varför inte använda facecam när jag spelar in, som kanske någon av er undrar. Så är det för att jag inte har en sån bra kamera som orkar hålla allting i bra pixlar. För allting går 100 gånger segare än verkligheten. Så då kommer ni höra min röst 3 gånger snabbare än... Eller 5 gånger snabbare än bilden kommer. Det är ingen bra idé att sätta på den. Det kommer ni bara störa på den. Men som sagt. Det är. Ganska mycket. Kvar att göra om man säger så. Vi kanske ska kolla lite grann på den här X-Play. Just nu kör Skyblock. För man fick ganska mycket supplies, om man säger så. Men då var här då den andra. Aj. Okej, så det här är tydligen ingen sån ice biome egentligen. Nice, motherfucker. Nice. För här har vi då spawn. Det är ganska stort där faktiskt. Mycket större än de vanliga. Det tror jag han har messat upp lite grann. Men så vi nu. Ja. Lägger fram mig där. Lite grann på mig. Har inte Tomb Raider än. Som sagt, jag tänkte bara att jag avslutar den här lilla grejen här nu. Så syns vi i nästa avsnitt. Antagligen kommer komma sen eller imorgon när den online let's play, så syns vi där. För att det är en ganska bra ändring, så kanske vi syns här eller någon annanstans imorgon. Så ja, hejdå!